Kate Bush är en av de största artisterna Storbritannien fått fram i slutet av förra seklet. Nu är hon tillbaks med sin 10:e skiva. Men har hon fortfarande kvar det där lite edgy och intressanta? Det får vi veta alldeles strax. Hon var bara 14 när hon bestämde sig för att göra musik. Då skrev hon 2 låtar om dagen. 5 år senare, 1978, toppade Kate Bush Englandslistan med egenkomponerade debutsingeln Wuthering Heights. Sen debuten har epitetet och bedriften första kvinnliga artist att hängt Kate Bush i hasorna. Det är självständigheten och kompromisslösheten som gjort henne till förebild för flera yngre generationer. Men så började hon ju också i en tid när artister hade tid och framförallt råd att utvecklas. Och det nya stavades experimentellt och visuellt. Nu släpper Bush sitt 10:e fullängdsalbum 50 Words for Snow. En skiva med långa låtar och där hon gästas av Elton John, sin son och skådespelaren Stephen Fry. Temat är bokstavligen snö. They call you an animal lying in my tent. I can hear you cry. Ja, Karin Dreijer, Robin, Florence and the Machine, det är några som inspirerats av Kate Bush. Hon är helt upp, alldeles uppenbarligen en förebild. Ja, eller Prince eller Big Boy, det finns många med henne också. När den engelska sångerskan och författarinnan Deborah Withers försökte förklara storheten med Kate Bush i en bok förra året så varför hon kickstartade kvinnlig popkreativitet lika starkt som punken i sig själv så kom hon fram till mer än det här gamla vanliga att Kate Bush har ett helt eget musikaliskt universum och att hon är oberoende och självständig. Hon menade att Kate Bush också rör sig i en sorts väldigt kvinnlig begreppsvärld, att hon plockar fram häxan i sig, hon ifrågasätter könsnormer, sexualitet, hon tar upp väldigt tabubelagda ämnen som kanske främst är självklara för en kvinnlig publik och nästan ohörbara för många i den manliga publiken. Och jag tror när man lyssnar på en sångskatt nu som finns på de här 10 albumen som det har blivit så förklarar det en del av hennes storhet och naturligtvis hennes stora värme för James Joyce och hans romanfigur Molly Bloom som betyder nog väldigt mycket för Kate Bush, men det behöver vi 10 minuter till att tala. Men när man då gör en temaskiva på det här viset, en skiva om snö, är inte risk att det blir lite väl pretto? Jo, man jag tror den handlar ju om snö, men det handlar ju om kanske då snabbt översatt om livets förgänglighet. Och Bob Dylan väljer att på hans skiva Time Out of Mind att sitta och skåra sig fram sin dödsångest. Kate Bush, hon uttrycker den genom en historia på nästan 14 minuter om en snögubbe. Hon är en snöflinga i en annan sång. Hon sjunger om snömannen och hon nöjer sig inte med det utan hon vill låta som snö också. Hon förställer sin röst nästan så man känner att det är snövallar inne i studion och gör den väldigt mörk. Hon låter pianot och trumman nästan försöka härma den här, kanske det vackraste ljud som det finns. Det är lite spretigt ibland, det är inte det? Sådär, lite 11 minuter långa låtar. Och jo, det är det. Det här är ju liksom ingenting för en generation som vill uppfatta allting på 4 rader eller en app, utan Kate Bush har ett annat sätt. För att kanske citera ytterligare hennes James Joyce-intresse så är det här en sorts Ulysses-pop. Men är det värt ansträngningen? För den kräver ju uppenbarligen att man lyssnar några gånger. Ja, det tycker jag. Den är väldigt enkel och avskalad och Kate Bush låter avslappnad på något vis. Det är precis som att hon när hon sitter där så känner hon att här passerar livet, jag blir äldre. Hon jämför det med snön och den där nakenheten och närheten gör att det här blir till något av det starkaste hon har gjort någonsin. Tack så mycket, Per Sinning-Larsen.